Sista först. Duscha och göra klart en video. Hej. Dags för LA. Vi ses i LA. Hej då. Hittade tågstationen. Biljett. Minuter på mig tills tåget lämnar San Diego och tar oss vidare till LA. Så jag tänkte att jag skulle gå ner mot vattnet och ta en timelapse. Tack och hej, San Diego. Mycket biljetter som ska köpas, så många som inte köper dem. 3 timmars tåg nu, sen vi är där. Så om tjuven ska ta den, det ska ta jävligt lång tid för honom. Skitskön. Angus cheeseburgers and we have the often imitated but never duplicated jalapeno cheese. Hallå, hallå! Good. That one there is a hot sandwich. We heat it up. Yeah? Peruvian spread. It sounds good. I take this one. I take this one. Drink too. Yeah, yeah. And I maybe need something more. You're playing good music. Good songs. Where are you going? I'm going to LA now. LA. Cookies. Cookies too. Very nice cookies. This one look good. Yeah. And the coffee, I can come back. Alltså, det finns så mycket att se. Om jag skulle filma allting, hade jag inte kunnat äta, göra någonting. Alltså hela tiden, jag tar ett bett och ser film, och så är det bett och ser film, och så är det bett och ser film. Det är så mycket. Jag måste sluta nu. Det var den bästa tågresan jag haft i hela mitt liv. Sen sjöng han. Köpa fika. Och han var jättetrevlig. Hade stil, spelade lite jazz, lite funk. Nu vet du vad, bam, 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 bam. Det var riktigt nice alltså. I alla fall, jag har kommit hit till... Vad fan hette staden? Där har ni lite av Allegiant Stadium. Och jag är inne på min... Jag är inne på min femte dag. För jag ska bli uppklockad här. Han som checkar in mig. Han erbjuder sig att ta Kylie med sin bil faktiskt. Så... Det ska bli jävligt kul och riktigt snällt av han. Yeah. What's up, man? Hey, look at that. How are you? Very nice guy. How are you, man? I'm doing good. Yeah. Thanks. Jag kör bil i USA. Right, då ska vi hajka. Kolla hur det är i amerikanska skogar. Väldigt olikt Sverige. Här kan man bo. Alltså kolla den där. En riktig kärlig sol. Hejt, nu ska vi äta In-N-Out faktiskt. First time In-N-Out. Första. Så ja. Peace. Äntligen.
Äntligen, jag är på Custom Hotel igen i LA. Riktigt lång dag. Jävligt. I alla fall fick det här. Jag fick ett dubbelrum. Najan.